Vi har gjort så här tidigare, både med Adam Eideboom förra året vid Karjala och även med Linus Söderström året innan. Att vi tar gärna med en till för att vi visar upp oss för honom. Det blir inte lika häftigt nästa gång han ska representera Tre Kronor och kanske ska spela match. Man har liksom varit inne i den miljön. Man vet vad det handlar om lite grann innan man kommer dit och det brinner. Jag tycker att det är ett bra sätt. Helst skulle jag vilja ha med alla unga talangföra målvakter i aprilmatcherna. Men det beror ju på hur det går för deras lag. Det är många målvakter, förra året till exempel Adam Werner i Färjestad, som man gärna skulle vilja ha med. Men då vill det till att delager, den här målvakten spelar i, åker ur. Och så funkar det ju inte allt. Man har ju inte tur på det sättet. Så att jag tycker det är en bra modell att skola in lite yngre målvakter som vi gärna ser en framtid ihop med. Och i det här fallet så det kanske extra bra när han är ju väldigt ny i den här nivån till att börja med. Mm. För de som inte minns då så tog han upp Oskarshamn, inte ensam, men med resten av laget. Men spelade väldigt stor roll där, gjorde en monsterblunder mot AIK och alla tänkte att det var det. Sen bara blev han ännu bättre och ja, då slutade AIK. Han hamnade i Rögle där han har varit bäst hela säsongen. Mm. Jag såg honom upp mot Brynäs. Han hade 1,16 i snitt insläppta mål innan den matchen och det blev nog inte sämre där för han släppte bara in 2. Mm. Vad är det du ser hos honom? Nej, men jag ser en målvakt som tar utmaningen på ett bra sätt. Och du nämner den här AIK-matchen som många känner till. Monstertavlan där bakom mål. Liksom. Ja, exakt. Och det gjorde han ju på någonting som han är väldigt bra på, spelet med klubban. Och så visar han ganska stort mod på det sättet att han fortsatte spela sitt spel. Vilket de vinner på till slut. Så de har ju vunnit på det väldigt mycket under säsongen också. Så att, och sånt gillar man att se. Istället för att man blir rädd och väljer någonting annat än det man är bra på. Dels det. Men sen är det ju, jag menar, unga målvakter, unga spelare överhuvudtaget som lyckas. De kanske inte ska spela i Tre Kronor direkt. Men å andra sidan så kanske de sticker iväg så vi inte har tillgång till dem nästa säsong. Det är ingen som vet det. Så att på något sätt är det lite grann att ta tillfället i akt också. Och vi kommer lära känna honom och han kommer lära känna oss. Och upplägget var ju så att han är med här i Sverige. För ni spelade en match i Leksand först mot Tjeckien, va? Ja. Ja. Och sen så åker inte han med. Men vad tror Men du ändå att han... Grundtanken är ju det. Och vi hoppas naturligtvis att Adam och Mange är hela och friska och så vidare. Men annars så finns han ju tillgänglig på det sättet. Mm. Så han kommer mer vara med och se och lära. Det är inte mer att han ska spela någon match kanske? Nej, grunden är det inte. Vad ser du annars, det här med att han har så otroligt få insläppta mål och bara svårs upp från Oskarshamn och säsongen innan dess division 1 liksom? Ja, men det är en bra resa såklart och sen handlar det om att som målvakt har man ett fungerande försvarsspel framför sig så är det ju bra mycket enklare än om man inte har det. Och bitarna verkar falla på plats på massa olika sätt i Rögle så att det är kul för dem och det är kul för honom. Mm. Ja, det är häftigt. Mm. Sen var det då två lite mer kända spelare om man säger så då. Mm. Kända i landslaget. Mm. Magnus Hellberg och Adam Reideborn. Börja med Magnus då. Magnus har ju varit med i, han har ju ett VM-guld med 2017. Nej, det har han inte alls, det 18 var det. Var med i OS, tredje målvakt där. Så han kom ju med den säsongen och liksom lyckats bra när han kommer hem från Nordamerika. Och vi har haft med han ganska många gånger. Vi tycker att han gör det bra. Vi tycker att det är en av de målvakterna som är viktig för oss under den här säsongen. Sen startar han den här säsongen med en skada. Men har kommit tillbaka och känner sig fräsch. Och då är det dags att han är med. Han, med tanke på meriten han har. Adam är ju jätteduktig. Han har inte varit med lika länge. Mm. Är Magnus lite etta då? Nej, det har vi inte pratat så mycket om faktiskt. Utan det visar sig när vi kommer närmare match. Och det är helt ärligt som jag säger det. Vi ska spela 3 matcher. Och många gånger kan det vara att de får varsin match. Och sen den som vi kommer fram till ska spela 3, det gör det. Det är inte ofta vi förutbestämmer det. Är det den som har spelat bäst och som får det som en belöning att spela match 3? Eller är det mer, nej, honom vill vi se mer av och därför får den som inte var bäst i sin första match spela? Eller alternativ 3, klunsar ni?
Alternativ 3 gör vi väldigt sällan, men de andra två kan ju förekomma. Ofta så är det den som spelar bäst, men är de likvärdiga? Och det styrs ju inte så mycket av resultatet, utan det är ju mer liksom, hur har han varit i sin roll? Har de varit likvärdiga, då kan det vara att vi ger han matchen för att han var så jävla bra, eller också så vill vi se en andra bättre, mer. Så att det är lite olika faktiskt. Adam då, han kom in på riktigt i Tre Kronor förra säsongen. Mm. Nu spelar han i KL där, ja. Mm. Vad säger du om Adam? Varför får han vara med nu då? Men Adam har, dels hade han ju ett bra förra säsongen när han spelade Beijer Hockey Games med oss. Men sen så lämnade han Djurgården, kom till KL och spelade till sig första spaden ganska direkt. Gjorde en bra försäsongsturnering, en utav flera förmodligen, men där han fick pris som bästa målvakt. Så att han fick ju en bra start, vilket är bra för självförtroendet och visar laget vad man kan och så vidare. Och sen har han startat... Han har ju varit deras första målvakt och de har ju gått ruggigt bra. Och Adam har haft en stor del i det också. Så att de leder ju sin division sist jag tittade häromdagen i alla fall. Så att det är kanske mer fortfarande. Hur ringer du till spelarna innan ni tar ut truppen? Ja. Man undrar lite vad Rifalk sa faktiskt. Jag menar, är Reideborn kanske så här, ja men vad kul. Han kanske ändå hade lite på känn. Och Magnus borde ju verkligen ha på känn. Men med Rifalk. Ja, det där är kul. Vi spelade ju faktiskt in det när jag ringde till Ersson inför aprilmatcherna förra året på våra sociala medier. Och det är ganska roliga samtal att ringa, kan jag säga. Han stod på Arlanda, men var på väg hem från Brynäs-matchen. Jag tror att han blev gladare än vad jag kunde utläsa, men det är klart att han blev skitglad. Så att det blir kul sen när vi ses nästa vecka då och stämma av det där lite grann. Kanske undrar varför jag ringde till honom, men jag vet inte. Har du träffat honom innan? Ja, det har jag gjort. Annars kanske man skulle tänka att han säger, vad är det här för någon snubbe? Är det skämt där? Eller? Ja, har grabbarna styrt upp något? Ja, och får man inte svar först, då kan man dra ett sms. Hej, det är jag som heter det och det, så att du vet vilken nummer det är som ringer. Men han svarade. De som är smarta kanske lägger in numret om de vill vara med. Precis, fin vink till alla målvakter där ute. Ta reda på Lades telefonnummer och lägg in det så ni ser att han har inget skämt. Ja, exakt. Det är en bra idé. Men du, bara avslutningsvis då, nu är det ju Garpenlöv som tar över. Innebär det några skillnader för hur målvakterna, den delen? Nej, det har jag svårt att säga. Vi jobbar ju på samma sätt. Jag menar, Johan och jag har jobbat ihop i, jag vet inte hur många år nu, men ganska länge. Så vi har lite rutiner när det gäller vem som gör vad och när och så vidare. Så att, det kommer se ut ganska lika. Vem har sista ordet då? Du eller Garpen? Det beror på vem som har rätt. Nej. Har inte du alltid rätt? Ja, men alltså man har ju ett resonemang alltid. Så här tycker jag, så får man försöka motivera det man tycker och låter det trovärdigt, så kanske man går på det någon gång. Härligt, lycka till då i Karla. Ja, tack.